Du menar att man måste skärpa till sig nu? Ja, nu gäller det Torbjörn. Så hjärtligt välkomna till detta morgonwebinarie tillsammans med Ferramp. Jag heter Tim och ska guida er genom de första minuterna här. Presentera lite om oss Energa som anordnar webbinariet. Och ska göra ett väldigt kort nedslag i vilka vi är. Senergia då, för er som inte känner till oss, vi jobbar egentligen inom tre affärsben. Det är solenergi, det är batterilagring och det är laddinfrastruktur. Och Ferramp känner ni säkert till lite. Men liksom, jag tänkte att vi skulle göra ett litet nedslag i Senergia och Ferramp då. Varför liksom jobbar man med Senergia för sina Ferramp-projekt? Och vi erbjuder projekt- och tekniksupport så att vi kan hjälpa er att projektera egentligen alla era projekt. Speciellt i början om ni är lite osäkra, om det är första gången ni ska börja sälja Ferramp. Hör gärna av er till er så ska vi ta en titt på projekten, stort som smått. Innan ni går ut till er kund så att ni känner er riktigt pålästa och har en bra teknisk lösning. Vi jobbar mycket med utbildning så extra kul att alla är här. Extra kul också när man börjar i änden utbildning och det slutar sen i affärer. Det brukar bli bättre för både kunden och er i slutändan att göra på detta sättet. Och dessutom så jobbar vi väldigt mycket med kunskap och erfarenhet. Och framförallt ha grejerna på hyllan. Jobba med korta ledtider och snabba leveranser på de här grejerna som Ferramp erbjuder, som har varit rätt svåra att få tag på genom åren. Men genom stora inköp och ligga i framkant hela tiden så har vi kunnat få tag i hårdvaran också åt er. Så att där har ni hela kedjan från projekt- och tekniksupport till en färdig leverans. Och tyvärr kunde vi inte stå så här idag och mässa. Torbjörn, du ser lite frågande ut. Det här är från i januari. Men vi hoppas väl att corona är över snart och att vi kan träffa er alla. Men för nu så håller vi oss till webbinarieforumet. Och där lämnar jag väl över till dig då, Torbjörn. Ja, sorry, lite tagen på sängen där av bilden. Men ja, så kan det vara. Ja. Så, men då ska vi se. Jag tror att jag har den här. Får vi se om kan ni bara tala om att nu ser vi skärmen, men inte helskärm. Nej, det ska jag göra så, va? Yes. Bra, lägga lite där. Ja, men vad bra. Ja, men toppen. Bra introduktion där, Tim. Jag såg i det var väl ett 15-tal inklusive Tim och mig. Så det är ju, om det inte har kommit till fler. Kan du, ser du, nu ser inte jag allihopa. Så att, ja, 15 ungefär. Ja, så att det är ganska bra på ett sätt. Därför att det inte är så många. Därför att det innebär att det är mycket lättare att interagera. Så att ställ gärna frågor och funderingar. Eller kom med funderingar och så vidare. Men idag ska vi ju egentligen gå igenom lite grann om hur man säljer eller argumenterar och tänker för liksom Ferramp. Varför ska man ha Ferramp när man kommer ut till en kund? Och när man får motargument eller vad det kan vara. Så att vi kommer inte gå igenom speciellt mycket teknik. Och vi kommer inte gå igenom installation och sådär. Utan det då har vi ju, gör vi ju kanske annars att man kör helhetsbilden. Men idag så kommer vi lägga mera fokus på hur det ser ut. Eller vad är liksom uppsidorna med Ferramp. Och ska man ta det extremt kort så handlar det ju om att ta kontroll av din nätanslutning. Det är ju egentligen det hela handlar om. Framtidssäkra liksom, så att man inte är i händerna på nätägaren framförallt. I vissa fall så får man ju faktiskt samtal där de uttrycker att den stora stygga vargen där ute som bara höjer priser och jag sitter här som och kan inte göra någonting. Men det är väl precis det som är grejen. Att man kan ju göra någonting. Så att det är väl egentligen grunden. Ta kontroll över din nätanslutning. För det är din kostnad. Energin kommer genom energi eller genom nätanslutningen. Och likadant nät. Eller effekten naturligtvis. Energin är ju liksom effekten över tid. Alla vet.
Jag kommer att slå in många öppna dörrar. Så att, och ni har säkert argument som ni får dela med er av. Eller frågor eller motargument naturligtvis. Det är bara bra, för det är ju bättre. Och får man upp det på bordet så kan man diskutera och se, okej, just det, de här sakerna man kanske inte tänkt på. Eller just det, så här ser det ut. Så att ju mer delaktig ni är, ju roligare blir det. Så här. Ni såg med tidigare, jag har säkert sett den här bilden. Men priserna på nätavgiften ökar och kapacitetsbristen ökar ju, vilket ökar, driver nätavgifterna. Och idag så har vi ju ett antal olika trånga sektorer i landet. Stockholm närmar sig med stormsteg, är väl egentligen redan där i princip. Men vid Uppsala, där kan man liksom inte riktigt bygga ut hur man vill. Ystad är en trång sektor, Malmö är en trång sektor. Jag träffade Ion här för ett par veckor sedan som berättade att de ska plöja ner ungefär 3 miljarder under 2 års tid i nätena i Malmö enbart. Och det är ju klart att någonstans så kommer de här kostnaderna att tas ut. Det är ju liksom inte så att de tycker att det här är kul och bjuder på det. Det blir ju hos oss som är användare, och både i stort och smått. Sen hur modellerna ser ut och vilken kostnad det är per kilowattimme eller kilowatt, eller beroende på vad man nu tar betalt och hur, så kommer det säkert vara olika. Men kilowattimmepriset, energin som vi köper från Nordpol, det är ju liksom inte den stora kostnaden. Den är ju ganska liten och låg. Och det gör ju naturligtvis att det som vi egentligen sätter upp solel för, det är ju för att ner energin, men självklart så droppar vi effektintaget också när vi inte använder nätet. Så återigen, ta kontrollen över nätanslutningen. Men tittar jag ut hos mig här just idag så är det ju tvärgrått ute. Och så här kommer det vara hela dagen. Det blir inte speciellt mycket solenergi. För en timme sedan så var det ju i princip mörkt. Och så ser det ut. Och i vissa delar av landet så ligger det faktiskt snö redan. Och då får vi ju definitivt inte ut någonting av våran solel. Och då är vi ju, har vi ingenting annat att ta kontroll över. Då sitter vi ju i knäna på, eller i knät på nätägarna igen. Det vi har, som ni alla vet, så att alla har varit med på någon form av genomgång förut. Så att så ni känner igen det här. Energihubben, det är ju navet i hela vårt system som kan köras själv eller tillsammans med annat. Det här är ju en multifunktionell produkt. Mäter är ju egentligen en av grunderna för att vi överhuvudtaget skulle kunna göra någonting här ute på med sol eller batteri eller som standalone. Men mätningen är ju grunden, och det ska jag säga att det är ju en av större skillnaderna mellan ferroan på traditionellt solelsystem. Så här har vi ju ett av de första argumenten. Vi mäter 24-7 och kan redovisa i portalen ner på högupplöst data, ner på under minutnivå. Det gör ju att vi vet exakt hur det ser ut. Vi vet exakt vad som kommer att ske om vi lägger på nya laster. Och på så sätt börjar man redan där ta kontroll. Den andra delen är ju då som grund, och det är ju tack vare att vi kan mäta så vi kan göra den här delen. Det är ju att fasbalansera. I det här fallet är det en villa som jag har lagt på. Och det här är väldigt likt mitt hus faktiskt. Mer för att få det ner på så man känner igen sig i nivå. Men det här kan ju lika gärna vara på en större fastighet. Men det finns en gräns någonstans där fasbalanseringen kanske inte har riktigt samma nytta. Men tar vi en villa eller en fastighet där man faktiskt har säkringsnivå, så är det här definitivt så här det ser ut. Så helt plötsligt då blir man den här obalansen. Har man obalansen, och då är det ju tvungen att ha en högre huvudsäkring. Och huvudsäkringen kostar mer pengar. Och det är ju precis den här biten. Det här blir ett repetition då igen. Men där vi kan fasbalansera och jämna ut. Och sänka huvudsäkringen. Och då kommer ju ibland då en motargument. Jo, men okej. Men vad är skillnaden mellan då, så att säga 20 eller 25 kanske ner till 16. Ja, tittar jag på om jag går ner från 25 till 16. Ja, det är ju inte supermycket. Det är kanske 1800 kronor om året. Och då blir så det är ju den ena delen så här. Ja, okej, det spar ju inte så himla mycket. Ska jag sätta in en energihubb enbart för det här? Nej, det kanske inte är ekonomiskt motiverbart. Så kan det ju faktiskt vara.
Men det kan ju vara så att det är en nödvändighet. Jag kanske inte får ut mer än 20 eller 25 i min huvudsäkring och ändå vill ha ut mer. Ja, men då är ju fasbalanseringen plötsligt en möjliggörare. Men den andra delen är ju, och ska man då ha solel, för det är väl troliga är att man kommer att ha solel in i sin installation, eller det är det man vill också. Och då är det ju mellanskillnaden mellan ett billigare system, det vill säga en traditionell växelriktare, och ferroamp. Vad är skillnaden? Men, och då kan det också vara så här, ja, men det, då pratar vi ren ekonomi och enbart för den här funktionen. Nu råkade du nog mjuta dig, Torbjörn. Så, det var inte meningen. Då ska vi se. Vi hör dig. Bra, bra. Så här är det som det såg ut i min dag för en vecka sedan ungefär, lite drygt. Obalanserna. Här hade jag, eller två veckor sedan, men här hade jag 25 amperes huvudsäkring. Nu har jag säkrat ner till 16 och gjort den här besparingen. Men vid ett tillfälle då vid lunchtid, jag tror faktiskt att det här var en lördag, så var det här obalansen. 27,6 ampere på fas 2. 1,4, eller rättare sagt 1,4 på fas 1 och 0,4 på fas 3. Så här ser det ut. Och tack vare fasbalanseringen, som är då det jag ser här är till höger, eller till vänster menar jag, så ser jag ju vad jag har plockat ut mot huvudsäkringsnivån. Och tack vare fasbalanseringen så kan man ju nu kunna, eller har jag nu kunnat säkra ner då till 16 ampere. Det här är mitt hus. Och då så la jag ut den här på Instagram och så fick jag en del argument i den här bilden, en annan också. De sa att ja, men är det inte bättre att flytta de tunga lasterna? Jo, absolut. Och då kommer man faktiskt ner till det här med ekonomi. Jag har ju ingen aning om jag inte hade haft den här färrampen, hur det faktiskt ser ut. Det vet man ju inte. Det är ju ingen som vet. Har jag så att säga, tur eller otur, så vet jag att en huvudsäkring har gått möjligen. Jag vet inte hur snett det är. Så då behöver jag ta hit någon som ska mäta. Det kommer att kosta pengar. Då ska jag dessutom, den här personen, när jag har gjort mätningen, analysera och flytta, så ta reda på vilka laster det då är som drar. Och så att säga, ändra de här. Det kommer att kosta pengar. När jag har gjort den här flytten då, kommer det hjälpa? Och då är mitt argument är att säga nej, det kommer det inte göra, för det handlar inte om bara att det är fasta laster. Det här är ju ett beteende. Så här såg det ut två dagar senare, ungefär tre dagar senare. Helt plötsligt är ju lasterna väldigt sned. Då är det ju fas 3 i det här fallet som drar 32 ampere. Samma hus. Jag har inte flyttat någonting. Det var det jag tänkte säga, Torbjörn. Det ser ut precis som du har flyttat alla dina laster till L3 här istället. Man kan ju tro det. Men det faktum är att i det första exemplet så började ju nog när jag såg den här. För jag är ju, man blir lite nördig när man har färramp. Eller kanske också man jobbar med det. Men gå in och titta vad det är för någonting. Det här var tvätt, eller diskmaskin. Jag hade spisen på. Jag hade dammsugare och sen är det min värmepump och sen, eller värmepumpen var inte på förresten, men så var det någonting till. I det här fallet så hade jag ugnen och spisen på och dessutom så drog värmaren, jag ett spabad, drog värmaren på mitt spa igång. Och sen var det nog värmepump som låg på. Helt plötsligt blir det, jag kan ju flytta sakerna. Det enda jag nu, jag skulle ju inte försökt identifiera, hitta likadant någon snedlast på fas 1 naturligtvis, för det hade ju varit ännu roligare att kunna ha alla tre och så här. Det har ju ingenting med, det är ju mitt beteende som gör det här. Och då så kan man ju naturligtvis uttrycka, och det här löser ju mitt problem. Hade jag tagit hit en elektriker, jag vet vad det kostar när jag skulle installera det eller spat, eller så fort man tar hit en elektriker någonting. Alltså det hamnar ju på 2, 3, 4 tusen kronor nästan vad man än gör. Ni kanske har andra priser, så då får ni tala om det. Men då helt plötsligt tar man den kostnaden. Och så ska du dessutom kanske behöver göra någonting eller byta någonting. Men den kostnaden är ju någonting som man måste ta i förhållande till merkostnaden till att använda en ferroamp. Det här är ju liksom kanske blir lite ner på
detaljnivå, men det är det här det handlar om när man är på en villa. Ja, du har snea laster, men jag kan ju gå ner och säga, jag kan ju byta lasterna. Ja, men ett som måste du identifiera, så ska du byta, det kommer att kosta pengar. Och det är troligt att det inte hjälper. Det är egentligen slutsummeringen. Jag slår säkert in öppna dörrar. Jag kommer göra det i många av de här fallen, jag är helt övertygad om. Så, sen ett annat så att säga, motargument då egentligen, men som man kan säga att bor jag i en villa eller bor själv rättare sagt, så kan man säga, jo men det där verkar ju vara men så där måste man väl inte göra, du måste väl inte göra allting samtidigt då. Nej, det är ju, så kan det ju vara, men det är ju som att lova i, eller så att säga, leva i corona. Det är ju hämmande, det är inte speciellt roligt. Jag sitter och funderar på, kan jag köra igång tvättmaskinen eller diskmaskinen samtidigt eller vad jag nu kan göra. Det är ju inte speciellt kul. Och sen kommer det ändå bli fel så att man kör i diket. Men så här ser det ut liksom i villorna. Och då är ju den här fasbalanseringen otroligt mycket värd. Vill säga. Har ni funderingar på det förresten? Innan vi går vidare. Nej, det var helt tyst. Ja, det har inte kommit något i chatten i alla fall. Nej, då är det några kvar. Kanske har tröttnat. Nej, men och då kan man väl säga så här, okej, men hur ser det ut och vad är argumentationen innan man ens har, alltså, förutom det här då? Ja, men då ska jag säga att villor och mindre BRF-er någonstans upp till kanske 63 ampere, 50-63 ampere, där kommer ju fasbalanseringen att göra sin riktiga nytta. Man kommer att kunna sänka. Men en del är ju det här, 24-7 mätning med högupplösstöt. Det är liksom, det följer med. Och då pratar vi inte på produktionssidan, det vill säga vad vi får för solelen. Och jag skulle säga att jag utgår nästan alltid ifrån att man kommer att ha argumentationen i att ja, men varför ska jag ha Sverdramp om det är mycket billigare att köra det här märket istället. Och då är det ju så att 24-7 mätning, ja, men vi mäter ju allt. Även konsumtion, inte bara produktion och visar. Det är det som gör att vi kan sen ta hand och agera i huset. Och då blir det att vi kan hålla nere säkringsnivå. Och det är ju mycket tack vare fasbalansering. Istället för att sitta och vara hemma och inte använda produkterna samtidigt. I vissa fall är ju inte det här ett problem. Man kanske säger så här, jag är ju 16 ampere, jag har aldrig ett problem. Ja, men bra, grattis. Då kommer ju egentligen nästa del att hur ser det ut om i framtiden, ska vi ha någon elbil? För då kommer inte det vara lika lätt att klara sig på den här 16 ampere. Så att då har vi ju fasbalansering där igen. Men resultatet då, det är ju egentligen att spara pengar oftast. Det är vad de flesta vill titta på. Och säga så här, men vad är kostnadsskillnaden och vad kan spara och vad är värt? Det möjliggör elbilsladdning eller andra laster utan att höja huvudsäkringen då, som pratade om. Och det är ju egentligen samma sak. Man spar pengar eller möjliggör. Och vi kan köra in ett batteri som vi styr, antingen för att ha som egen, ökad egen försörjning, det vill säga ladda upp och sen ladda ur på kvällen så för energi, eller kapa effekttoppar för att återigen hålla nere antingen så att säga, säkringsnivå om inte fasbalanseringen räcker till, eller när vi har säkringstaxa. Och då är det kanske mera så att säga, i ren ekonomi så kommer det vara mer ekonomiskt att kapa effekttoppar än att köra som en ren energi. Så kommer det se ut. Orbjörn, jag tror det är bra att säga här också att här är det ju 16-63 ampere, vilket vanligtvis är säkringsnivåerna och säkringstariff. Ja. Varför vill man inte fasbalansera mycket om du har effekttaxa? Bara så man har belyst den skillnaden. Mm. Jo, det handlar inte så mycket om vill, utan det handlar om den ekonomiska nyttan. Om man har effekttariff, så då betalar du för den kilowattuttaget, effektuttaget. Och det spelar ingen roll vilken fas det är. Så det spelar ingen roll om jag har två stycken, alltså 2 + 2 + 2, det blir 6 kilowatt. Eller om jag är 1 + 2 + 3, det blir fortfarande 6 kilowatt. Så då betalar man för de här 6 kilowatten. Och då kommer inte fasbalanseringen ha den ekonomiska nyttan. Och sen naturligtvis så är det fortfarande så det här med möjliggörande. Då tar vi, kan ta ett konkret exempel som i Karlstad. Där har man effekttariff på villa från 16 ampere. Och det spelar ingen roll om du har 16, 20, 25, 35 eller 50 eller 63. Du betalar, jag tror, 1350
det förra året var det i alla fall det. Eller ja, jag tror det är 1350 per år i abonnemangskostnad, alltså för uppkopplingen. Och så betalar man, jag tror att det är 63 kronor per kilowatt. Och då är det klart att då kan man ju lika gärna köra på 35 ampere om jag får det, för det kostar ju inget mer i det fallet. Och däremot kan det ju vara så att vi har en annan kund som bor ute på landsbygden och som har ett begränsning i sin kopparkabel. Han kan bara ha 25 ampere, men han har laster som gör att de här 25 amperna gånger 3 och även inklusive fasbalansering, så räcker inte det. Men fasbalansering hjälper till i de absolut flesta fallen, och då har man ju en möjliggörare. I hans fall räcker inte ens det till, och då får man ju trycka in ett batteri för att kapa effekttoppar de lasterna. Men rent ekonomiskt så brukar man tappa bort liksom den fördelen när man har effekttaxa, och som oftast ligger över 63 ampere. Men så här är ju så att säga egentligen det när man kommer ner på villa nivå eller upp till mindre BRF kanske då, för det kan ju också faktiskt vara upp någonstans 35, eller det beror på hur många lägenheter det är. Det beror ju på om man har gemensamhetsel och sådär, då kan du ju dra iväg och så sitter man där uppe i 80 eller det andra. Funderingar så här långt? Nej, ingenting. Då går vi vidare till nästa steg som jag skulle säga är. Jo, förresten, fler. Ja. Vi kan hämta info genom öppna API-er. Sorry, minst av det. Fortfarande när vi pratar om villa eller 63. Det här är ju egentligen rätt generiskt även på andra eller större fastigheter. Vilket gör att du kan genom en egen prioritering, du kan styra laster. Vi gör inte det här och vi har ingen så att säga, färdig produkt. Men det finns ju de som gör och bygger sin egen lilla styrning. Då hämtar man all info genom våra öppna så att säga, API-er eller Modbus. Och sen att det är skalbart och framtidssäkrat. Du kan ju bygga på med flera batterier oavsett om du har att det är samma märke eller samma storlek. Det spelar ingen roll. Vi är liksom märkesoberoende när det gäller batteriet till exempel. Och du kan ju bygga på med större växelriktad kapacitet om du vill och så vidare. Jag fick en fråga om just batterier här, Torbjörn. Kan kunden själv välja att kapa effekttoppar versus energi eller att flytta kilowattimmar själv? Jag gissar att frågan kommer utifrån att kan man själv styra eller ställa in den. Idag kan man inte det, men jag ska säga att Q1 nästa år så att vi har den delen framme så att man själv kan styra och så här, det handlar om att man ställer in vilket tröskelvärde när man ska börja jobba. Så att snart kommer man kunna göra det. Vilket underlättar för kunderna naturligtvis, det underlättar för er som installatörer som kan göra det här åt och hjälpa kunderna med det här. Det är ju en tjänst man kan ta betalt för till exempel, om inte kunden själv förstår. Och vi slipper. Och vi får så otroligt mycket kunder, framförallt på villamarknaden, som har köpt med batterier och vill ställa om den här 2 gånger om året eller 3 gånger om året. Så det tar så otroligt mycket resurser från oss. Så att därför jobbar vi stenhårt. Det har vi ju tänkt innan, men nu är det verkligen så att vi är tvungna att jobba stenhårt på det för att få det löst. Helt enkelt. Tar vi nästa då, som kanske är större för enfamiljshus. Någonstans, säg 63 till 125 eller något där. Och varför jag har satt 125 är egentligen av en anledning. Återigen, mätning, högupplöst data för att analysera och agera. Det är ju ingen skillnad, det är ju generiskt. Hålla nere säkringsnivå med fasbalansering. Och här pratar vi ju om en annan bit. Det kanske i bästa fall så är det bästa, men det skulle ju kunna vara så här att man har en 63 amperes huvudsäkring och så ska vi ta in elbilar. Så då är resultatet, fasbalanseringen ger resultatet att vi kanske kan ta in och sätta in en elbilsladdare eller 2 eller 3. Men vi behöver inte höja ifrån 63 upp till 80, vilket gör att vi då slipper att gå ifrån fast kostnad till effektkostnad. Vilket hamnar möjligen besparing, till och med trolig besparing, någonstans 30 000 till 35 000 om året. Därför att man betalar när man kommer upp då till 8 ampere för den här effekten man plockar ut. Och klarar man sig inte på 63 utan behöver gå upp till 80 då.
Ja, men då kommer man att ha en effekttaxa eller en effektuttag som troligen ligger någonstans mellan 30, 35 och kanske 40, beroende på hur det ser ut naturligtvis, kilowatt som högsta snitttimme per månad. Det kan variera, men någonstans där. Och då hamnar man ungefär med en ökad kostnad på 30, 35 000 plus att man måste bygga om elcentralen förstås som kostar. Och då är ju fasbalanseringen i energihubben, den har ju betalt sig själv. Det är ju, då är det ju ingen merkostnad. Då är det ju till och med billigare än att byta till eller ha ett annat traditionellt system egentligen. En annan del är ju naturligtvis att håll nere till 100 ampere om det är så att man sitter på 125 eller istället då beroende på att man har 100 och behöver höja till 125 därför att man sätter in elbilslaster eller någon annan last. Vilket gör att har du 100 ampere som max, då får du ju fortfarande skattereduktion vid solel när man exporterar. Vilket är en möjlig intäkt på 18 000 om året. Det är ju, man får ju max skattereduktion på 30 000 kWh och det är 60 öre per kWh. Så återigen, här har vi ju då fasbalanseringens resultat. Eller om inte det räcker så kan man ju ta ett litet batteri för att hålla den här delarna. Och då kan man ju säga att även om det är så att man behöver investera kanske 50, 60 000 eller 70 000, inte vet jag, men oavsett, ett ganska litet batteri. För att både med fasbalansering och kapa de toppar som gör att vi inte klarar oss på kanske 80 ampere eller 63 ampere utan måste gå upp till 80. Ja, men då är ju det här batteriet betalt ganska snart. Samma sak med om man inte klarar sig på 100 utan är tvungen att gå upp på 125. Kan vi fasbalansera eller få in ett batteri här som kapar effekttoppen, då har vi ju återigen spart 18 000, eller får in 18 000, vilket gör att batteriet kommer in. Och då kan man säga att ja, men då finns ju andra som nu börjar komma med batterier som, där man kan kapa effekttoppar. Det är sant, men de batterier vi jobbar i och med ferroampen så kan man ladda över batteriet med 1C, det vill säga all energi under en timme. Så har vi 10 kilowattimmar så kan vi ladda ut 10 kilowatt momentant. Tittar vi nu på en av våra kollegor i branschen kan vi väl kalla dem, som kommer med batteri som är billigt. Det är mycket billigare än vad ferroampere. Men om du kan inte ladda ut mer än, jag tror det är 0,25, där Tim kan rätta mig, men 0,25C så har vi 10 kilowattimmar så får du ut 2,5 kilowatt. Du kan få ut, jag tror att det är upp till 4 kilowatt under 10 sekunders tid. Men om lasten ligger på i 45 minuter och lasten är 10 kilowatt och det är den vi vill kapa, ja då måste vi ju ha 4 gånger så mycket energi för att lösa det med övriga batterier. Och då blir det ju helt plötsligt inte billigare. Och du kan ju ändå inte använda batteriet för att tömma det på energi. Det gör man ju också, men man måste ju sätta en gräns liksom när vi ska börja tömma det här och tala om. Och här är ju vissa skillnader mellan ferroamp och vissa batterityper helt enkelt. Så. Generellt sett skulle jag nästan vilja säga att alla andra tillverkare jobbar med att deras största batterier är, eller batterierna kan vara olika stora, men växelriktaren, den största batteriförbredda växelriktaren är vanligtvis på 10 kilowatt trefas. Och där tar det ofta stopp. Sen finns det en del stora lösningar, men SMA har en lösning för 50 kilowatt tror jag deras nästa steg är. Så att det finns ju de här containerlösningarna och liksom de riktigt stora lösningarna. Men tittar man från 10 egentligen upp till containerlösningen så är det inte så många alternativ man har faktiskt. Nej. Men så här har man ju vissa bitar och det är inte alltid helt lätt att komma ihåg alla de här detaljerna. Och som du, Tim, var inne på precis här att trefas, det innebär att du har en symmetrisk utmatning. Så när man matar ut och du slår i taket på en av faserna som du behöver använda, så att säga, tömma batteri till, så kommer man ändå mata ut på de andra samtidigt. Eftersom vi har vår växelriktare, eller förlåt, fasbalansering också. Och den kommer man ju sätta på en gräns, låt säga att vi har 63 ampers huvudsäkring, så sätter vi ju fasbalanseringen, vi börjar fasbalansera vid 63 ampere. Och vill vi använda batteri för att kapa effekttopp som är över 63 ampere för att vi ska skydda huvudsäkringen som ett exempel, så kommer vi mata ut asymmetriskt. För det är ju energihubben som fasbalanserar ut den effekt vi suger ut i batteriet och gäller ut på den fasen som behöver, inte på de två andra. Det gör ju att vi använder mindre energi under samma tid. Har vi satt
så att säga urladdningströskeln för att kapa effekttoppar. Ja, men då kan vi ju sätta så att säga fasbalanseringen något lägre också för att få samma effekt, att vi inte laddar ur på alla tre, och det vill säga en får på huset och de andra två laddar ur om det är en fas som skapar den här effekttoppen. Så att beroende på hur det ser ut så är det, men framförallt är det att du kan få ut all energi ur batteri under en timme, det vill säga inte ha en begränsning, för då måste du ha så mycket mer energi, och det är ju energi man betalar för helt enkelt. Så här är vi ju unika i de här bitarna. Vi har ju också naturligtvis, nu har jag ju tagit allt här, men kapa effekttoppar är ju också en ekonomifunktion. Om det kostar drygt 98 kronor per kilowatt, då är det ju faktiskt ganska, det är ju där man ska sätta fokus, kanske inte sätta in batteri för att ha som ett energilager, det vill säga tömma, fylla med solel och tömma på kvällen med energi. Med energin, när du säljer den på dagen istället för att ladda på batteriet, så får du ju kanske, låt säga 20 öre då, från energibolaget, och så får du 60 öre i skattereduktion om vi har under 100 eller upp till 100 ampere. Så det är ju 80 öre. Och betalar du 1,40 så är ju inte skillnaden så stor däremellan. Det är ju den delen som man egentligen då spar. Och det får man ju jämföra med vad man sparar i kapeffekttoppar. Och då får man ju också titta på sitt nätbolag, eller kunden måste ju titta på och tänka, okej, vad betalar jag? Betalar jag 25 kronor per kilowatt? Ja, men då kanske inte det är liksom, då kanske inte där ekonomin sitter. Det kanske fortfarande är att vara självförsörjande. Men betalar man 98 och 98,40 till och med, som jag tror att det är Eons elnät här i Stockholmsområdet och även söderut ner till Malmö. Ja, men då är det nog den delen som man faktiskt har bäst ekonomi i att titta på. Återigen, samma här, hämta info genom API:er och styra andra laster, och det ska inte vara testresultat utan det ska vara resultat förstås. Säg att jag ska ta fel helt och hållet, gick fort med fel. Det vill säga man kan styra laster efter egen prioritet. Och när vi kommer upp lite större fastigheter, det kan ju vara lika, det är egentligen lika för alla, men här kanske det är mer finns mer anläggning. Energidelar mellan olika fastigheter eller olika abonnemang. Så har vi en BRF till exempel, eller fastighetsägare med fler huskroppar, så kan vi koppla ihop dem, så kan vi dela på energin. Vi behöver inte ha solel på alla tak, eller det kanske inte går att ha solel på alla tak. Eller så är det så snea balans, eller så att säga uttag under dygnet, därför att man kanske har en förskola i den ena fastigheten medan de andra är mest på jobbet, de andra fastigheterna, eller folk som bor där i alla fall. Då kan vi utnyttja energin från de andra fastigheterna och suga till den där vi har en förskola, eller vad det nu kan vara, om inte den räcker till från sitt eget tak. Här är vi ju helt unika också. Jag skulle säkert in öppna dörrar. Till exempel, vi gjorde en jag tror att du har haft den här förut och det kanske någon som känner igen den, men tittar vi på Eon, och så det här är förra året faktiskt, så att den är lite äldre gammal, men det spelar inte så stor roll. Skillnaden mellan att gå ifrån 63 ampere upp till 80 ampere i det här caset. Fast kostnad för 63 ampere, 16 752. Kan vi hålla det, går vi upp till 80 så får vi 7 200. Ja, det blir ju billigare. Men så får man också betala 86 kronor per kilowatt om man har 80 ampere. Och har vi då en högsta snitttimme på 45 kilowatt, och det skulle vara likadant under ett år, så är kostnadsökningen att gå till 80 ampere från 63 ampere, alternativt besparingen då vi ser från andra hållet, 36 888. Nu kommer det inte vara exakt 45 kilowatt som snitttimmen är varenda månad. Det kan ju vara faktiskt lite mer och det kan ju också vara mindre. Men därav är någonstans kanske 30-35 000 i besparing eller ökad kostnad om vi behöver gå ifrån ett fast abonnemang till ett effektabonnemang. Och det här är ju inga, det här är ju en av Ferroamps stora argument när man kommer här ut och pratar med BRF. För man måste titta på hur situationen är förstås. Är det effekttaxa eller har vi säkringstaxa? Vad har du för huvudsäkring? Vad kan man göra? Och vad kommer fasbalanseringen göra nytta? Och det här är ju inte helt lätt att kanske komma ihåg alla de här sakerna. Så att här är ju ring Tim. Eller ring mig eller oss på Ferroamp, så kan vi ju titta på situationen.
Pratar vi villa så kommer vi kanske inte gå in och titta i detalj, men när vi kommer upp till större fastigheter så är det klart att om ni behöver hjälp med argumenteringen och säga, de har så här, vad tror ni vi går att göra? Och det första svaret är nog att finns det ingen mätdata, ja, då är det ju som att springa i mörker. Vi har ju ingen aning. Ni vet inte, kunden vet inte, vi vet inte, Senergia vet inte. Det spelar ingen roll vem ni vänder er till. Det kommer ju inte vara någon som vet för det, man sitter ju och gissar. Så mätningen är ju som sagt då, som jag var inne på i första tidigare, att mätningen är ju en av de viktigaste delarna att få med. Kliver man sen upp i större fastigheter då, alltså 125, det går liksom inte att sänka ner under 125 eller det kanske är 200 eller så vidare. Då kommer ju fasbalanseringen ha mindre, i alla fall ekonomisk nytta kommer den ju inte ha, men den kan ju ha nytta utifrån skydda huvudsäkringen. Då kommer ju batterianvändningen det troliga vara det man vill komma åt. Kunna använda mätningen förstås. Och den finns en hel del som tycker mätningen är så värdefull att man väljer Ferroamp även om man sen inte har nästan någonting, ingen solel. Men även om det är solel så har man inte tagit in batteriet. Men det är för att veta hur det ser ut. Då vet man hur man kan ta nästa steg. Och ofta är ju nästa steg kanske batterianvändning inför utbyggnad av laddinfrastrukturen. Och återigen då, att det är en möjlig urladdning. Återigen felstavigt här, så jag får ta det med en nypa salt. Att vi kan ha en urladdning som är ordentlig. Det vill säga idag är det ju 1C då, all energi under en timme. Väldigt fast av att det ser jag. Jag får göra om där innan jag skickar ner till dig, Tim, och så får du göra en ny inspelning så det blir rätt. Ja, men oavsett, ja, och det här ökar ju. Det finns ju redan nu batterier som pratar om att de kommer kunna erbjuda det inom relativt kort framtid 1,5C och 2C. Och då måste man också se, men har man nytta av det? Ja, det beror ju på hur det ser ut i fastigheten och vad syftet är. Så syfte och mål är ju jätteviktigt att alltid ha med sig i bakgrunden då. Och resultatet, ja, men vi styr batteri för att kapa effekttopparna. Oftast högsta snitttimme per månad, det är det vi vill hålla bort. Återigen, man kan hämta informationen och börja styra själv laster. Vad är det jag vill göra till exempel? Och sätta egen prioritet. Det är en grej som man får bygga själv, men det går och det finns flera som gör det helt enkelt. Och sen återigen då, energidelar mellan fastigheter och abonnemang. Här är vi ju unika. Och det här växer ju. Nu är det ju nätkoncession som ni säkert känner till. Så vi säger ju bara vad som går, inte vad man får. Utan det här är ju egentligen nätkoncessionen som styr. Och då måste man också titta på det säkra tillstånd. Och idag är det så att nätkoncessionen är väldigt tydlig. Energidelning mellan bostadsfastighet är inte tillåten. Men det ligger en ny nätkoncession på regeringens bord. Där kommer att öppna upp för just energidelning mellan egna fastigheter, mellan egna ägare. Och då tror jag att då kommer man se en stor skillnad, för då är det många som liksom, man vill inte börja energidela eftersom det inte är tillåtet. Så börjar vi titta då på just det här med att kapa effekttoppar, för det kommer ju ner till det. Och då, så återigen, eftersom vi mäter fastigheten 24/7 så kan vi också redovisa, och det finns ju andra som så att säga, mätinstrument som gör det, men vi har ju också möjlighet att göra vissa simuleringar, och det är ju, här ligger vi ju, skulle jag säga, rätta mig om jag har fel, men jag vet ingen som där man kan till exempel göra batterisimulering utan att ens ett batteri i fastigheten. Så tittar vi på den här biten så kan vi ju göra så att så här ser högsta snitttimmen ut i en av våra faktiska fastigheter där de har lagt in ett batteri. Och det vi gör är ju, det här två topparna är ju de två topparna, den här troligen som är högsta toppen som man kommer att få betala effekttaxan för. Men vi sätter en gräns, så tömmer vi batteriet här. Och den här gränsen är ju den man då kan ändra, och det är det som man i framtiden kommer att kunna ändra själv. Vill man ha en ren egen, så att säga, ökad egen konsumtion av producerad solel, då kommer man sätta ut urladdningströskeln här, och så fort man har mer konsumtionen solel, och solelen, då kommer vi vara negativt, då kommer vi vara nere under här nollan. Men i det här fallet ser det ju kapa effekttoppar. Och i det här fallet så sparar vi ungefär 22 kilowatt, och de betalar 98,40 per kilowatt.
Så då är det bara att göra ekonomin. Att klara vi det här varje månad, vilket kanske är lite utopi, men så är det ju nästan 26 000 kronor om året i besparad effekttaxa. Med dagens taxa, ska sägas. Och då kommer det ner, i det här fallet har vi använder de ett batteri som är 81 kilowattimmar och kan kapa 36 kilowatt. Och de har ju ganska mycket så att säga, energiuttag. I det här fallet så är det utan solel som man gör den här biten. Och det innebär ju att när vi inte så att säga, tömmer batteriet, då börjar vi ladda batteriet och då köper vi in från nätet. Så att vi har ju ingen energibesparing, utan det är effektbesparingen vi har i det här fallet. Den här kunden som har den här delen, de har ju satt in det här. De vet att med dagens taxa så kommer nog inte det här batteriet betala sig. Men de vet också att effektkostnaden per kilowatt kommer, eller de räknar med det rätt sagt, eftersom du bara tittar historiskt, kommer att öka. Och då kommer man ha en annan återbetalningstid på batteriet. Vad den är, det vet man ju inte, för vi vet ju inte hur priserna ser ut naturligtvis framöver. Men de känner att de vill vara mer oberoende av nätägaren. De vill ta kontrollen av sin egen nätanslutning. Och det här är det sättet som de har gjort det på. Då. Om vi lägger till solel i en sån här del, då laddar vi ju naturligtvis solel när vi har det. Och så tömmer vi ur. Och då köper vi ju inte in energin för att ladda batteriet. Och vi kan dessutom i det fallet, eftersom vi inte köper in energin från att ladda batteriet, så köps när vi då så att säga, kan man ju se det som att vi faktiskt spar energi. Alla de här topparna. Och här kommer det ju vara olika och det kommer vara omöjligt att svara på exakt. Men i det här fallet så sparar de ungefär 7300 kilowattimmar om året. Vilket gör ungefär 7300 kronor någonstans där. I energibesparing. Och det kan man ju säga att ja, men det är ju ganska lite. Ja, men det är ju för att vi bara tömmer ut batteriet de här topparna. Så att här borta har vi ju ingen besparing, för här tömmer vi ju inte batteriet. Så det är ju bara de här topparna man kan räkna in då. Helt enkelt. Men så att det går att räkna på ekonomi i den naturligtvis. Och när vi har den här så kan vi också börja ta kontrollen. Det här är en annan fastighet från en annan vy egentligen bara. Men de här så här konsumtionsmönstren är det vi har. Högsta snitttimmen ser vi inte här, för vi har inte paketerat det så. Men det kommer ju vara högsta snitttimmar olika tillfällen. Har vi solel så tömmer vi den. Det är oftast då vi har mindre konsumtion. Då laddar vi batteriet. Och när vi har solen går ner här borta och konsumtion går upp, då laddar vi ur batteriet, den här gröna som kommer ut. Och i det här fallet har man då satt en maxgräns. Och det är ju så här det blir. Har man väldigt höga konsumtionsmönster och vi kan tömma ganska mycket, så det handlar ju bara vilken batterikapacitet vi har. Hade vi haft en mindre batterikapacitet, då hade ju antagligen de här klossarna då legat högre upp. Det innebär att då hade vi ju inte använt batteriet här. Då hade vi ju bara tagit de här topparna. Men i det här fallet så har man då tagit kontroll och lagt sig precis på en nivå. Det här vet vi. Det här är det vi kommer att ta från nätet. Det här är alla den här konsumtionen här. Det får vi ju in i huset, men det tar vi från batteri eller solel. Så det är ju liksom hela poängen när vi jobbar med batterier, att kunna ta kontrollen. Och återigen, det är ju ett av de starka argumenten. Och här är vi fortfarande ganska ensamma. Det är klart att kunna kapa effekttoppar med full effekt. Vi kommer ju troligen inte vara ensamma om det framöver. Men mätningen är ju, då måste man in med mätning. Och framförallt sen är det visualiseringen också. Och till slut då så har vi ju energidelningen mellan fastigheter. Som jag nämnt. Och ni har säkert varit med tidigare och då känner ni igen det här. Men vi sätter ju energihubbar i varje service, så här, vid varje abonnemang. Och eftersom vi bygger upp ett litet nanogrid med DC 760 volt i huset, så är det, och vi har det i varje huskropp. Även här borta där vi inte har någon solel i det här fallet, så har vi ju ändå så att säga, en energihubb. Och här kan vi då skicka en DC likström emellan fastigheterna och dela. Då kan vi också dela på lasterna, så vi kan ju suga ut mer här om de inte gör av med så mycket. Då kan vi dra ut mer här och dra in i nätet för att utnyttja här om vi inte har solel. Vi kan ett batteri som delas mellan alla fastigheter istället för att ha tre batterier som gör individuellt i respektive hus. Vi kan ha fler olika batterier naturligtvis och sådär i det här.
Så att det här växer ju. Det är fler och fler nät som kommer till, jag ska inte säga varje dag, men ett par stycken i månaden är det i alla fall. Och vi lägger oss inte in om man har tillstånd eller inte. Det är inte vår roll, utan vi talar om vad man kan göra. Och sen så är det upp till fastighetsägaren att göra. Är det industrier eller lantbruk så är det ju naturligtvis lättare. Då är man inte bostadsfastigheter oftast. Och sen är det ju naturligtvis portalen. Alltså att vi... Här mätningen är ju det som är grunden till allting. Och då inte bara att det sköts automatiskt att kapa effekttoppar till exempel, utan att man kan se allting. Och det gör ju att ni som kundens högra hand, som är installatör och kommer till kunderna, ni kan ju också hjälpa kunden med det här och lära er analysverktyget. För att hjälpa kunden och hur ska vi ta nästa steg? Hur ska vi göra? Det här är ju också en möjlig, så att säga, tjänstedel. Att man inte bara säljer en produkt som man, eller en solinstallation eller en installation av en energihub, utan man tar tag i det här om man så vill. Och hjälper kunden. För kunderna kommer troligen vara betydligt sämre, för de är ju inte inne i det här varje dag. Det finns en och annan som är jätteduktig förstås. Vi kommer faktiskt göra så, Torbjörn, nu från och med november, att vi kommer ha i Mälardalen, så kommer vi ha en energihub man kan hyra från oss. Mm. Och då kan man också få den färdiginstallerad. Då har vi en installatör som har tagit på sig att åka och skruva upp och skruva ner dem. Mm. Så att det är faktiskt någonting man skulle kunna utnyttja om man inte vill ha sin egna hub, såklart. Då kan vi också hjälpa er med analyserna. Så att vi har ju flera kunder som har de här energihubbarna som är ute och mäter. Och till exempel då det här som vi sa med en bostadsrättsförening. Att innan man börjar sätta in solel överhuvudtaget så behöver man ju förmodligen gå över till IMD, alltså intern mätning debitering. Det vill säga att man går från att alla har sitt egna elabonnemang till att man har ett elabonnemang. Och hur det kommer se ut efter att man har gjort den rokaden, då kommer man behöva mäta. Så det är många som är ute hos bostadsrättsföreningar, framförallt för att de har rätt långa beslutstider. Sätter upp EnergyHubben, låter den stå där och snurra ett kvartal eller två, och sen går man på stenhårt med införsäljningen när man har datan och vet hur man ska lösa problemet. Ja, men precis. Ja, men det är ju superbra tjänst. Det finns några stycken här ute, vet jag, som har det här, men ni kommer att ha den här uthyrd. Efterfrågan finns, kan jag säga. Så att hela mätningen, och beroende på alltså hur länge man behöver mäta, kommer ju bero på olika situationer. Har vi fjärrvärme, ja, då kommer vi inte få några värmelaster på vintern. Då vet vi det. Har vi inga motorvärmare till exempel, eller inga laddstolpar, ja, men då kommer det vara ganska lika sommar som vinter. Då kan man räcka med relativt kort, alltså någon månad kanske, för det kommer, man har samma mönster ungefär. Som Tim var inne på, att de gångerna man ska göra om till IMD i samma veva, det är ju faktiskt rätt vanligt numera, vanligare och vanligare hos BRF-er. I alla fall det vi ser. Ni kanske har en annan uppfattning och känsla, men då att sätta och mäta för att se hur det faktiskt ser ut, det är ju guld värt istället för att man bara tar höjd. Och framförallt om man ligger i de här gränsfallen mellan 63, 80 till 100, 125 ampere. För då är det, och det kommer ju avgöras hur många lägenheter det är i fastigheterna. Det finns ju ganska många bostadsrättsföreningar eller fastigheter som kanske inte, idag har 25 till 35 eller 25 ampere, därför man har ganska liten, så att säga, fastighetsel. Det är ju lite ventilation och det är trappbelysning och annat, kanske om man tvättstuga, men när man slår, och det kanske inte är så många lägenheter, men man slår ihop de här så är kanske gränsfallet just 63 eller 80 eller 100 eller 125. Men återigen, så tar man in någon, så att säga, ren konsult, eller om man bara ska gissa, då kommer man troligen ta i, och då kommer man att hamna betydligt högre än vad man behöver. Är man redan uppe i, så vi pratar 200, 250, 300, men då vet man ju att då kommer vi ju inte kunna göra något för att, så att säga, sänka huvudsäkringsnivåerna. Det kommer inte vara intressant, utan då är det mer intressant
Hur kommer det se ut efteråt och vad, hur kan vi hantera det här? Kanske batteri till exempel då, och så där. Ja, jag tror inte, så det här är ju återigen, ja, det kanske låter, jag hoppas att inte alls för besvikna på hela det här, men när man pratar om argumentering så gäller det ju själv sätt att fundera så här, vad, om vi har de här möjligheterna, vad ger de för någonting? Och det här kommer vara lite olika för olika situationer. Men framförallt så är det ju det som jag oftast möts av när jag så att säga, pratar, det är även när jag får information genom både Synergia och er ute på installatörsled och solsäljare och alltihopa, så är ju så här, ja men ni är så dyra. Det är ett motargument. Det är inte ett argument för Ferron, det är ett motargument mot. Nu kommer Huawei med sin nya lösning. Ja, och de är jättebilliga. Ja, återigen, det är ju en prisfråga. Och då är det ju naturligtvis så att när vi kommer ner till den här frågan, ja men okej, ska jag köpa en Ferron och den kostar x antal 10 000 appar kanske till och med, eller vad det nu kan vara, mer. Ja, men då är det frågan. Och härom veckan så hade jag en argument, så fick jag någon sån här motargumentering då. Jo, men nu kommer Huawei och de kan också kapa effekttoppar, de kommer också göra alltihopa. Men när jag tittar på deras, och de är dessutom off-grid. Ja, de har en extra låda. Det här kan Tim rätta mig om jag har fel, men som man då kan koppla på för att köra ödrift. Men gör man det har man ju ingen nytta av batteriet som något annat. Man kan inte använda batteriet om man än vill ha det som en backup. Kommer man då ska man ge sig 17 på att batteriet är urladdat när strömmen går. Och då har man ingen nytta från det här. Och när vi pratar kapa effekttoppar. Ja, men då är ju det. Jag tror att det var 0,25%. Alltså 0,25%. Eller förlåt, 25% urladdning. Inte 100% urladdning. Och har vi 10 kWh batteri. Ja, då kommer vi kunna ladda ut 2,5 kW. Absolut, i vissa fall kanske det är jättebra. Det kanske räcker. Och då måste man titta på det. Men då är ingen mätning, då är ingen aning om hur det ser ut. Och det kanske inte är värt den här extra kostnaden. Men så att man måste ju titta på det utifrån vilka perspektiv det är. Men framförallt är det när vi kommer upp. Och då är det ju egentligen villasegmentet som man pratar om i det här fallet. Med, när man kanske jämför med det. Huawei och deras nya batteri då. Men tittar vi på lite större fastigheter. Ja, men då är det ju inte de intressanta. Utifrån det perspektivet. Det är ju 10 kilowatt i växelriktad kapacitet som Tim var inne och berättade om också. Och som de har. Ja, men det räcker ju inte. Vi pratar ju kanske liksom 30, 40, 50. Och vi kanske har batterier som ska ha 30, 40, 50 kilowatt och kunna ladda ur och sådär. Då är vi i en helt annan situation. Man måste ta den här biten och fundera vad det är. Och de som bara är ute efter lågt pris. Ja, men då är inte Ferroamp intressanta. Har man 16 ampere idag och inte kan sänka, ja, men då, och vi inte ska ha elbil framöver och man tror inte på effekttaxa att det kommer, ja, men då ska man inte ha Ferroamp. Så det handlar ju om att prata med kunden och se vad är du ute efter, vad är det du vill? Och sen därifrån ta det. Vi vet ju att är det bara pris, ja, men då kommer inte vi bli. Är man däremot, man vill ha lite smartare system, vara förberett för att kunna hantera effekttoppar som kommer längre fram, eller förlåt, effekttaxa och kapa effekttoppar ordentligt längre fram, ha ett skalbart system, så är ju Ferroamp där helt plötsligt. Så att här har vi en lite kort genomgång om bara det som vi får ut i portalen. Ni har säkert sett det förut när jag har haft med det. Solproduktion naturligtvis vi ser, och eftersom vi mäter med väldigt högupplös redovisning så kommer vi se alla små hack, och det här ser man ju kanske inte i de flesta andras redovisningar, utan det ser ut som en väldigt snygg kurva. Här kommer man ju se att det kommer att vara hack och sådär, men det är ju för att vi har så högupplöst data. Snedbalanser, det här är ju precis så här kan se ut, till exempel i mitt hus då, men det är ju bara en fråga om hur mycket kilowatt det är, beror på vad man har för uttag. Väldigt snedbalast eller snedbalans, kan vi flytta den här så att man tar bort den här och lägger på här? Ja, kanske. Fast i mitt hus så kommer ju inte det funka. Det är ju bara att flytta, så att då kommer det i en annan tillfälle i en annan mönster. Det här är väl egentligen då lite grann av min presentation. Jag hoppas verkligen att ni som är och sitter och lyssnar och är kvar, hoppas alla, har frågor och funderingar. Kommer en fråga här, Torbjörn. Finns det någon uppdaterad online-demo?
Online, nej, behöver nog utveckla lite vad man menar med online-demo. För portalen eller utifrån vilket perspektiv? Jag vet inte riktigt, men vi kan väl ta dem var för sig. Det brukar faktiskt inte vara alls dumt att gå in på, ja, vi har ju en del egna, Synergia har en del egna liksom, inspelningar och även det är en del föreläsningar med Ferramp, men Ferramp har ju också sina egna som ligger uppe på YouTube. Och det är faktiskt ingen dum idé alls när man tar argumentationen, tänkte jag säga, men när man tar diskussionen med kunden, att liksom låt dem läsa på. Jag vet att det finns, Torbjörns kollega Mats har en 45 minuter långt webbinarie där man pratar ungefär så här, fast lite mer på fastighetsägarnas språk, så att ja, de behöver läsa på en hel del. Det är ett ganska stort beslut, inte bara skaffa solel utan också sätta sig in i alla de här olika teknikerna. Och jag tror att om man, visst det finns en del som kan sälja Ferramp i alla lägen, men på något sätt handlar det om att få kunden att förstå och ta klivet. Veta vad det är de får. Den här argumentationen. Man ska inte behöva övertyga kunden om att den måste ha Ferramp. Utan kunden ska ju på något sätt också vilja ha Ferramp. Ja, men absolut. Jag tror att, men framförallt så handlar det ju om att få kunden att förstå vad det är man får. Och hur praktiskt ser ut i verkligheten. Solel, och om det är när man kommer in med en solelinstallation och där kunden sitter med en offert med Ferramp från er, eller ni pratar Ferramp och någon annan som är en hel annan, eller någon annan installatör kommer med Fronius eller Huawei eller vad det kan vara, och så kommer det ju vara prisskillnader. Då gäller det ju att veta vad är det för någonting som är skillnaden och varför är det bra. Sen måste ju kunden ta ett eget beslut förstås. Men om det är en online-demo för så att säga, portalen, så finns den ju. Det finns ju att man kan en demo-portal där man bara egentligen går in och titta och klicka och visa och lära sig. Där hittar man ju en del kanske egna argument att ja, men just det, så här ser det ut, och så kommer man på. Mycket handlar ju om att också som ni som sitter och säljer, att man tar ett beslut att ja, men nu ska jag ska satsa på att köra med Ferramp till exempel. Det märker vi ju att de som gör det är ju de som blir mest framgångsrika. Man är inte så för börjar man vela och lyssna direkt så men det verkar lite dyrt. Ja, men då har jag det här istället. Men då har man ju sålt bort Ferramp, och det är upp till var och en om man vill göra det. Men de som är bäst på att sälja Ferramp ute, det är de som har tagit egentligen beslut att jag ska köra det här, för jag tycker att det här är riktigt bra. Det här kommer att förändra saker. Det här kommer att ge kunden bättre på sikt. Det här kommer att ha möjligheten att energidela mellan fastigheter. Om vi nu pratar BRF eller fastighetsägare, så att det inte bort det från villor. Alltså inte villor, men det kan också vara lantbruk förstås. Här har man mycket, mycket mer möjligheter, och att det är skalbart. Att du sitter inte fast i att du måste ha en tillverkars batterier, utan du kan ha flera olika. Vi kan ju ha saltvattenbatterier, och vi kan ha litiumjonbatterier, och vi kan ha nickelmetallhydridbatterier. De sitter ju parallellt bredvid varandra, och vi pratar med respektive batteri, och de kommer att jobba simultant mot vårt likströmsnät. Vi är oberoende på vad det är för batterier i vårt nät. Men köper du en annan, så är det troligen så att man behöver använda en liknande batteri. Det kan säkert få skillnad, jag kan inte allas andra. Men så att det handlar mycket om att själv ta kommandot faktiskt. Och sen återigen, alltså, för mig är det ju kanske lättare att argumentera, för jag gör ju det här mer eller mindre varje dag. Men det är ju en träningsdel, att man går tillbaka och funderar och så att säga, kanske tar en presentation och lyssnar på någon som ligger på YouTube, eller går tillbaka till den här, eller ringer och frågar, nu sitter jag här och har kört fast i tanketräsket. Det gör man ibland, det gör ju jag med, och det är ju inte så konstigt, men liksom, man måste hitta nya argument. Men till slut blir det ju så här att det är svårt att hitta nyare och nyare och fler argument, utan det här, man måste ju ha med sig basen, och så kan man komma på, men den här detaljen är också en, i det här specifika tillfället. Det här specifika tillfället, det spelar ju inte någon roll om inte det stämmer in i den här situationen.
Att... Det låter, Torbjörn, som att vi får bjuda in till en argumentationskurs nästa gång. Nu har vi tagit säljet, nu ska vi argumentationen. Ja, men precis. Ja, men det blir ju sälj och argumentation hamnar lite grann parallellt med eller bredvid varandra så där. Så men jag kommer gärna ställa frågor, ställ motfrågor eller motargument eller något om ni känner att ni vill. Ja, nej, men det tror jag är jättebra tips, Torbjörn. Fick en fråga här av Mikael. Hur villiga är nätägarna att ge tillstånd till energidelning? Är det vanligt att de säger nej? Ja, det är vanligt att de säger nej. Tyvärr. Men det beror på. Vi har ju ett antal olika tillfällen när man faktiskt har varit med från start. I Östersund till exempel så har vi Östersundshem. Och det är ju det kommunala fastighetsbolaget i Östersund. Tillsammans med Jämtkraft. Så att säga, projekterat fram ett... och där de har varit med från start och förstått vad det här innebär. För det är ju faktiskt så att både fasbalansering, även om det är i väldigt liten del för varje fastighet, men hjälper ju det nätet. Om vi exporterar ut symmetriskt jämnt på alla faser, då blir det mindre obalans i nätet mellan faserna. Suger vi ut jämnt därför att vi fasbalanserar, så är det ju samma sak, det blir mer jämnt i nätet. Om vi använder en högre självkonsumtion eller så att säga stressa nätet mindre genom att exportera och sen importera i huset bredvid, så får vi också en mer nätnytta. Så nätägarna är nog helt med på i de flesta fall att det här är ju bra för nätet. Men sen är det ju då hur man tolkar den här nätkonsumtionen. Och den är svår att tolka på något annat sätt, att är det mellan bostadsfastigheter så är det stopp. Men det görs. Vi har det i Kungsbacka. Så att det är Elevio som har sagt ja, och det är Eksta bostadsfastighet, allmännyttan. Vi gör det i Uppsala på Vasakronan. Då är det i och för sig industrifastigheter. Vi gör det i Märsta utanför Stockholm, industrifastigheter. Östersund som sagt, vi gör det i Järfälla mellan bostadsrättsförening. Jag tror att det finns på Lidingö utanför Stockholm. Det finns nere i Skåne, vi har det i Småland. Men vi vet ju inte om nätägaren har sagt ja eller inte. Vi frågar ju inte efter det. Men svaret på frågan om det är svårt för dem att säga ja. Ja, man får nog argumentera en del. Det får man nog göra. Det handlar nog mycket om att prata med rätt person också. Ringer man in till kundtjänsten. Jag kan berätta själv om när jag var i kontakt med Vattenfall senast. Så bollade de, då hade jag lite specifika frågor om solel och anslutningar och lite sånt, och jag blev rundskickad till 7 olika personer innan de skickade mig till säljavdelningen och frågade om de ville köpa solceller istället. Ja, ja precis. Nej, men det är precis så. Men jag tror att oftast är det så att får man ett nej, så kan man alltid dra det vidare till Energimarknadsinspektionen. Det är de som avgör, det är inte nätägaren i slutändan. Men nätägaren kan säga ja, då behöver man inte ta det vidare. Så nu ligger det ju förslag på nätkoncession, och det vet de flesta nätägare om. Återigen beroende på vilken person man hamnar hos förstås. Som öppnar upp för det här. Men sen vet vi som sagt, jag vet att det finns nät där ute som troligen inte har godkännande. Det är ju faktiskt upp till fastighetsägaren eller bostadsrättsföreningen själva. Det är ju lite grann som att köpa en Porsche. Vi kan sälja ett system som gör mer än vad som kanske är tillåtet. Vi kan sälja en Porsche som går 250. Men du måste fortfarande säga att det här är vad den kan göra. Sen vad du får göra, det är en annan sak. Det beror på vad som står på hastighetsskyltarna på vägen. Det är du som sitter i förarsätet. Och så är det ju. Skillnaden är att om du kör på motorvägen i 150 eller 200 eller någonting med din Porsche, trots att det står 110, då kommer du först bli av med körkortet, så kommer det bli jäkligt dyrt. Och det vet man väldigt tydligt. I det här fallet med energidelning, om man gör det här och det upptäcks, så är det ingen som vet vad som påföljden blir. Det finns inget fall. Och jag tror många gånger att det är så att skulle man upptäcka, jag tänker som jag undrar just om Östersunds hem till exempel, de har ju gått ut och gjort artiklar om de här sin energidelning. Och de bryter ju verkligen mot nätkonstruktionen. Och jag vet inte om det är för att de vill skapa ett fall för att se vad som sker, eller, men det har ju inte hänt. Nej, jag tror de har gått till Jämtkraft som är nätägaren där uppe och frågat.
Ja, om det är inte de som styr, vet du, det är som att säga så här, att om du som bilköpare frågar mig, kan du köra fort? Ja, men jag kör 17. Det är inte jag som bestämmer. Det är ju faktiskt en nätkonstruktion som är en lag eller en regel. Ja, det är sant. Så att det är Energimarknadsinspektionen som har det där, och då är det de som ska ta det vidare egentligen till rätten då, om man ska hårdra det. Jag tror inte att det kommer att dras dit alltså, någonting. Men, nej. Ja. Men så svaret på, var en långt svar på frågan, men det är nog olika, men det är, många kanske inte ens vet riktigt vad det handlar om, och då läser man strikt och då säger man nej, det tror jag inte. Och då får man tjafsa lite med dem eller försöka i alla fall, och i vissa fall så ändrar de på sig och i andra fall inte. Det är nog den. Men man kan väl alltid säga att vi kan ju förbereda oss för att koppla ihop fastigheterna, ja, men man absolut behöver inte koppla ihop dem, med tanke på att vi ser åt vilket håll det barkar. Absolut. Du kan koppla ihop den. Du kommer att DC-brytare mellan fastigheterna. Och sen är det ju upp till kunden, så att man förbereder allting. Sen är det ju kunden som bestämmer om man ska vrida på de här brytarna eller inte för att få flödet att funka. Fick en fråga här från Bengt Torbjörn. Kan vi hänvisa större kunder till Ferroamp vid speciella frågor? Och den tänkte jag nästan svara på själv. Jag tycker inte ni ska hänvisa dem till Ferroamp. Jag tycker att ni ska hålla kunderna själva. Men både jag och Torbjörn, både Senega och Ferroamp, ställer gärna upp och liksom är både tekniksupport och hjälper er att projektera. Det ja, bästa skulle jag väl säga egentligen är om vi kan tillsammans ta ett möte med kunden. Liksom, skicka in en fråga till våran tekniksupport så hjälper vi er att projektera. Och sen kanske vi till och med ska ta ett möte med fastighetsägaren eller bostadsrättsföreningen eller vem det nu kan vara. Och visst, om inte vi löser det, men då kommer vi behöva Ferroamps hjälp. Men det är ganska få gånger som vi behöver liksom gå till deras utvecklare. Det är om vi har väldigt specifika frågor. Men annars står jag och Torbjörn till förfogande. Ja, precis. Jag skulle säga lite grann beroende på vad det är för fastighetsägare förstås. Är det villa? Nej, jag tror att då kommer vi sitta i samtal med ständigt. Det gör vi ändå. Men är det en större fastighetsägare som har multipla fastigheter och ni känner att det kan ju ibland vara så att det som gör att det blir svänger är att de själva får höra det ni har sagt men får höra det utav Ferroam, det vill säga mig eller någon av mina kollegor. Och absolut, ring mig eller kontakta mig och säg att kan vi sätta upp ett möte så kan vi gå igenom en halvtimme med den här fastighetsägaren. Om det gör att det svänger över för att de känner att om det kommer från oss, inte bara ni som säger någonting, så absolut. Men jag tror att det gäller ju att det kanske är lite större än en villägare eller någon jätteliten BRF. Men frågan är alltid fri. Så jag skulle säga så här, ja, om ni har en fundering, ställ frågan. Och jag tror att vi är ganska öppna för att det är klart att vi försöker squeeza in en tid där vi kan hjälpa er. Sen fick jag en annan fråga här. Var hittar en färdig mall med värden som ska skickas in till föranmälan till nätbolagen? Och den ligger uppe på våran webbshop. Så att när ni loggar in på b2b.senerga.se så ska den här ALP-blanketten som den heter nu för tiden ligga. Och gör den inte det så mejlar ni mig, så ser jag till att mina kära kollegor lägger upp det. Jag tror också att det finns för Ferroamps del på våran hemsida under fliken support och nedladdningar. Yes, stämmer. Och där kan faktiskt skvallra lite också. Jag hade utbildning här för någon vecka sedan med en av de stora nätägarnas anslutningsavdelning. De berättade för mig att från och med nu egentligen så har man byggt en databas med godkända växelriktare. Så man inte behöver hålla på med de här blanketterna och fylla i massa värden, utan att de har databasen. Och då att de snarare ber tillverkarna av växelriktare och komma med data till nätägaren. Så att man inte som installatör behöver hålla på med det där. Så att det tror jag kommer bli ett stort fall framåt och minska administrationen rejält. Smidigt. Ja, så att det går åt rätt håll. Ja, andra funderingar, frågor? Vart du hittar info om det där? Det där tror jag står på Ellevios hemsida, bland annat.
Jag ska se om jag hittar länken, men där är jag ganska säker. Ja. Ja, men det är ni är alltid välkomna och höra av er, såklart. Både till Tim och mig eller någon av mina kollegor för argument eller frågor. Framförallt brukar ofta komma upp frågor kanske senare när man har smält lite. Men i kortare kan man säga att det handlar väldigt mycket om att få kunden att förstå att man behöver ta kontroll över sin egen nätanslutning. Det var egentligen där vi startade. Och vad det innebär. Och det är det som Ferroamp hjälper till med. Det handlar inte bara om att sätta upp solel. Och, för en del gör det. Då tänker man, ja men jag orkar inte bry mig. Jag vill bara ha solel och få ner min energi. Förbrukning från nätet. Ja men bra. Då är kanske inte Ferroamp det som är första valet. För då har man inget annat. Då ser man inget annat behov. Men jag tror att när man pratar med kunderna där ute. Och det gör ju vi när vi är på mässor kanske. Det är då vi träffar både villor och bostadsrättsföreningar. Och naturligtvis fastighetsägare och er också. Men så när de väl förstår och hör vad det är vi gör. Så är de så här. Jaha, men det här är ju. Då kommer oftast faktiskt responsen att det här är ju riktigt bra. Det är ju, då förstår jag att det är ju det här jag vill ha egentligen. Och när man inte känner till det och vi inte vet, då är det klart att det är svårt att tycka med att det här är en sak som alla andra. Och sen är det olika priser. Ja, vi har externa SSO eller solsträngsoptimerare. Men det är inte där liksom biten sitter. Utan det är ju hela systemet. Så att när vi säljer, så säljer vi ju den här storyn, skulle jag säga. Att du, nästa steg är att kunna sätta in en DC-DC laddstolpe. Vi har inte den framme. Jag skulle säga att det är 18 månader bort. Och då kan du komplettera med det in i ditt befintliga system. Det är en del, en integrerad del. Och då kan du också börja använda din bil. När vi får vehicle to grid till exempel. Att få bilarna öppna för det bilbatteriet som en resurs. Det är inte två separata delar. Du kan köpa en sån här idag. Det finns ju hos Öbo i Örebro. Där de kör sina Nissan Leaf. Jag tror att de är 10 eller 15 10 kilowatt tror jag man kan ladda både i och ur med den här stolpen, som inte är en Ferroamp-produkt, det är en AC-DC-stolpe, men den är ju helt separerad. Ferroamp tar hand om konsekvensen precis som vilken laddstolpe som helst. Men kostnaden var, tror jag, var en kvarts miljon för den här liksom. Och det är ju otroligt mycket. Kommande vehicle to grid-stolpar och sådär kommer ju också bli betydligt dyrare än en vanlig AC-stolpe idag. Eller den här funktion. Men man har ju möjligheten, och det är ju precis det. Det handlar ju om liksom, vad är nästa steg? Och då kan vi lägga på det här. Och jag tycker det blir fler och fler produkter som drivs, eller det är väldigt många produkter redan idag som drivs av DC, det är likström, som du kan köra direkt om man har ett DC-nät som vi har. Det handlar ju mer om att få integrationen så att vi kan driva. Vi gör ju det här med LED-belysningar och kylskåp och varmvattenberedare och ventilation i specialprojekt. Det kanske vi inte kan göra med alla hela tiden. Men jag tror att om ett par år så kommer vi nog troligen ha betydligt mer plug-and-play-funktioner för de här bitarna. Hur ser det ut med garantierna? Fick lite frågan här om att Ferroamp ligger lite kortare än konkurrenterna som erbjuder vanligtvis 10 år. Hur ser det ut för er? Och har ni några planer att förlänga garantierna, undrar Christian. Idag är det 5 år på alla Ferroamp-produkter inklusive batterierna som vi säljer då, som är tredjepartsprodukter. Och svaret är ja, vi ser över just den här delen nu med garantifrågan. Var det kommer att landa i längd och så att säga, exakt hur det kommer att se ut och när det blir klart, det vet inte jag just idag. Men jag vet att det är en pågående del för att se hur ser det ut med de olika delarna. Vad kan vi lägga till och vad kan vi... Det är ju faktiskt att alla har ju inte 10 år, ska jag säga, det är vanligt, men det går ju ofta att man kan köpa till en tilläggs försäkring eller för att köpa till garantitid. Och då handlar det ju om att göra en riskanalys och riskbedömning. Vad ska den kosta i förhållande till risken? Men vi är inte riktigt klara ännu. Men det kommer.
är svaret. Ja, fråga om off-grid. Kommer det finnas möjlighet att koppla bort batteriet från nätet och köra off-grid? Jag tror det är möjlighet att koppla bort fastigheten och köra off-grid. Ja, om det kommer, ja, det gör det. Men när är nog svårare att säga. Jag skulle nog kanske säga att 2 år. Innan vi har nästa generation, så att säga då, där vi kanske kommer ha, eller där vi troligen kommer ha det här som en standard feature. Men inte idag är det ju inte så. Nej, och det vet man väl inte heller om det blir en produkt som är bakåtkompatibel med existerande system, eller om det blir att nya system blir helt kompatibla. Nej, i och med att det inte ens ligger liksom uppe, det finns ju i diskussion, men det finns ju inte på ritbordet eller någonting. Man kan ju gissa att eftersom vi har ganska många system ute, att man då också vill kunna erbjuda en tilläggslösning för de som vill. Och så blir det en separat box. Det handlar ju egentligen om att i princip så blir det en våran energihubb, den lägger ju sig ner precis som i princip alla växelriktare. Så man behöver ju ha en helt egen separat del som drivs utav DC och startar upp och som driver, så att säga, växlar om. Och att man har, det troliga är ju inte att man kommer att vilja och ens kanske kunna driva ett liksom hela fastigheten, utan att man väljer utvalda laster, kritiska laster eller alltså viktiga laster som driver man där. Men som sagt, det är för tidigt att svara på. Jag vet inte. Daniel på Mia Sol skriver här att hört att man ska kunna komplettera med en off-grid-box, när kommer den? Och det är väl egentligen exakt det som vi sa här, att det är den växelriktaren eller den, det tillbehöret som inte finns idag. Nej, det är som sagt, jag har inga svar om den. Jag vet inte vad du har hört det, men det är väl inte helt omöjligt att det kanske, eller att det kan bli så. Men som sagt, återigen, ingenting som är spikat. Gert frågar också den nya generationen SSO:er, om det är den man får om man handlar nu. Ja, det skulle jag säga. Det är nog mer våra kanaler kan svara på om det är några som har gamla SSO:er kvar, men vi levererar bara nya SSO:er. Köper du genom en kanal, då kan det ju vara så att beroende på vad du har för panelspecifikation, så kanske det är så att du klarar det lika bra. Det är ju ingen skillnad på SSO:erna förutom att vi har klarar en högre ström med SSO generation 2 då, den här nya. Den har bättre kylflänsar, så den hanterar värmen bättre. Vi får lägre värmeutveckling. Lite annat innehåll, kiselkarbid, som också påverkar att du får lite värme. Men så lite grann beroende på situation så klarar man ju sig med SSO 2. Däremot så vet jag inte ens om det finns några där ute. Så att jag skulle svara att du får generation 2. Eller jag vet inte om det finns någon generation kvar, generation 1 kvar. Så att jag kollade i systemet precis. Vi har 8 stycken generation 1 kvar. Så är det någon som har ett projekt så kan jag lova i pangpris på dem. Vi hade väldigt många generation 2 också. Så att det kan man få också om man är hellre sugen på det. Men Ferroamp levererar enbart generation 2. Yes, vi har en liten skvätt kvar som vi säljer till högstbjudande. Ja, fortsätt med den här off-grid-boxen. Jag tror, om man börjar prata om den här off-grid-boxen, att man gräver ett hål som blir djupare och djupare när man är ute och pratar med kunderna. Framförallt för att det inte finns egentligen någon information eller något färdigt. Och lovar man kunden att det tar si och så många månader eller det tar si och så lång tid, då är risken bara att kunden blir besviken och känner sig lovad att man köpte ett system i spekulation. Så jag hade varit väldigt försiktig med att nämna off-grid-boxen faktiskt mot kunder. Man kan säga att de tittar på det, Ferroamp, men jag hade själv inte tagit upp det som ett argument att skaffa Ferroamp. Nej. Det är ju inget argument eftersom vi inte har off-grid. Och den kunden som då har ringt in och pratat med oss har aldrig fått den information att vi har. Men har fått information att det kommer att komma i framtiden. Någon tidsfaktor har vi ju inte exakt, så att det kan vi ju inte svara på.
Och exakt hur det kommer att se ut sen så att säga, är ju en senare fråga om det är en kompletterande box eller vad det nu kan vara för någonting. Ja, men, man kan ju göra som de gjorde i Finland. Det är ett testsystem som vi var med och sålde produkterna till. Då kopplade man ihop två fastigheter med likström och man kompletterade med en batteri med en off-grid förberedd växelriktare. Så då körde man dubbla växelriktare. Visst, det var inte den billigaste lösningen, men energidelningen hade du inte löst med den växelriktaren. Och off-grid hade du inte löst med fairramp. Så de fick dela på första platsen. Ja, men absolut. Nej, men det går ju, och det går ju att sätta i, alltså har man idag en Solar Edge, jag är ju kunder som köper fairramp på batteri till exempel. Det handlar oftast om villor. Där man köper energihubben för att fasbalansera och batteriet för att kapa effekttoppar, eller man köper och mycket utnyttjar batteristödet förstås. Men därför att man har ett problem, och problemet är att man inte kan ladda sin bil fullt ut. Det är ett ilandsproblem kanske, men nästan alla som har haft en Solar Edge och köpt våra grejer som komplement och använder ju Solar Edge, tar ju hand om solen och växlar om, och så blir vi parallellt. De flesta uttrycker att det hade varit smartare och billigare att ha haft det här med fairramp från start. Ja, men nu var det ju inte så. Då får man ju gilla läget. Och är det ett krav att man ska ha off-grid, då kan man ju säga att vill man ha fairramp men ändå ha någon form av off-grid-lösning, så finns ju lite olika alternativ. Det ena är ju som Tim berättade, att man har en annan off-grid växelriktare också. Och den och batteri kommer ju kicka igång när så att säga, strömmen går. Ja, det är kanske en dyr lösning eller inte, vet jag. Man kan ju också ha en som faktiskt många andra gör, kanske inte så mycket villor och så, men lantbruk. Du har en generator, dieselgenerator, som drar igång. Men så alternativen finns ju, men vi har ju inte så att säga, off-grid idag, så att det är ju inte ett argument för fairramp. Däremot kan man ju då fundera på hur ofta har ni strömbortfall och vad är det som är så viktigt att backa upp. Oftast så är det ju så här, nej, men det är skönt att kunna ha. Ja, då är det ju en situation. Och någon annan är ju kritisk. Så att, men som sagt, där är vi ju inte. Nej, nu har du inte trillat in några fler frågor, Torbjörn. Nej. Det var... Hur är det med dual SSO:n? Det vill säga den SSO:n som har möjlighet att ha två stycken strängar men en MPPT. Just det. Ja, den finns ju inte tillgänglig idag. Jag för mig att vi faktiskt skickar ungefär nu som vi pratar nästan för tillverkning av prototyp för att ta hem, testa eller ett antal. Så att, men jag skulle säga att under jag har ingen exakta tidsplaner, men jag skulle kanske säga att Q2 någonstans, förhoppningsvis, nästa år, utan att lova någonting, men det är nog en rimlig tanke. Och fördelen med dual är ju att man kan då ha, framförallt om man har större tak där man har så att säga, samma väderstreck och vinkel och flera strängar, att det räcker med en SSO då, vilket ju sparar tid när man ska installera den. Och kanske plats också, för den kommer ju inte bli dubbelt så stor. Den kommer bli större, men inte dubbelt så stor. Men har man flera takvinklar eller väderstreck, då kommer ju inte dual funka i alla fall. Kommer den bli dubbelt så dyr? Nej, jag skojar bara. Har du något ungefärligt pris? Frågar Axel. Nej, det har jag inte. Den kommer inte bli dubbelt så dyr. Den kommer i, så att, vi har inga priser. Mest därför att den inte är klar, så vi vet nog inte riktigt vad det kommer att bli. Men den kommer inte bli dubbelt så dyr. Utan det som kommer att vara att det kommer bli lite billigare än att köpa två SSO:er. Framförallt så blir det ju tidsbesparing. Så det blir en kostnadsbesparing för kunden. Eller blir en platsbesparing också. Och kanske platsbesparing. Ingen jätteissue, men... Nej. Jag tror att den kommer att bli ungefär lika bred, men högre. Som dagens SSO generation 2. Men pris har ingen möjlighet att uttrycka allt. Men det kommer inte bli dubbelt så dyrt. Nej, och jag lovar er att så fort jag har ett pris så kommer den komma upp i webbshoppen. Surprise. Såklart. Ja, det är helt rätt. Ja.
Ja, hörni, nu har vi tagit er en och en halv timme som jag hade satt upp som tid. Jag vet inte, jag är kvar och svarar på flera frågor och om ni har. Ja, nej, men jag tycker Och detsamma. Vi stänger av inspelningen här. Är det någon som vill dröja sig kvar och hade någon mer fråga, så ställ gärna den. Men för det övriga, ha en fantastiskt fin dag, så hörs vi. ja. Och du och jag, Tim, har ju, och det kanske är nog fler som är med på nästa dragningar om halvtimme. Ja, men kanske. Vi hoppas att vi ser några Lite då. Så... kort repetition om Ferroamp. Nu har vi någon som är mer beredd än den här. Men, så att, men hör av er om ni har några funderingar. Så till mig eller Tim. Så är vi såklart behjälpliga. Jajamän. Då tackar jag för mig.